Välkommen tillbaks, del 4 av 5. Matte direkt upplaga 3, årskurs 9, kapitel 2, geometri. Den röda kursen, uppgift 23 till 29. Nej, 24 till 29. Och det handlar om skala, ja. Areaskala, längdskala, volymskala. Let's begin. Här visar det hur bra det är att förstå det här med längd och areaskala. För det här är två figurer som man inte kan beräkna arean på med någon formel direkt. Den lilla figuren är likformig och det är viktigt. Den måste nämligen vara likformig med den stora figuren för att det här ska fungera. Den stora figuren har arean 4,2 kvadratcentimeter. Beräkna den lilla figurens area. Ja, vad har vi att utgå från här? Jo, vi har längdskalan. Den här heter A och den här heter 4A. Och då är längdskalan. Det är inte samma sak som areaskala. Areaskalan är 1,4 upphöjt till 2. 1 gånger 1 är 1 och 4 gånger 4 är 16. Så det betyder att den stora figuren här, dess area är 16 gånger mer än den lilla figuren. Det tror man inte när man tittar på bilden här. Men det är den om man tittar på siffrorna. Ja, och om vi vet att den är 16 gånger mer, då betyder det att den här lilla figurens area måste vara 16 gånger mindre än det som vi har. Så den lilla figurens area måste vara 4,2 kvadratcentimeter delat med 16. Där får jag ta på räknaren. Det blir ju väldigt litet tal. Ungefär 0,26 kvadratcentimeter. Och då tror man att man har gjort fel för det är så litet. Vi kollar i facit. Nej, 0,26 det är rätt. Kvadratcentimeter. Vi går vidare. På en ritning har ett rum arean, alltså ytan 15 kvadratcentimeter. Och det här är ju en ritning. Så den är ju väldigt liten. Hur stor area har det verkliga rummet om ritningen är ritad i skala 1,50? Och då menar de längdskalan här. Så på A är areaskalan 1,50 upphöjt till 2. Lika med 1,2500 blir det, va? Och på ritningen, då betyder det här att en centimeter på ritningen är 2500 centimeter i verkligheten. När det gäller skala så tycker jag det är jättebra att lära sig bild, kolon, verklighet. Det ser alltid ut så här. Så det är bilden som kommer först och sen kommer verkligheten. Så det här är alltså en förminskning av verkligheten. Bilden är 1, men verkligheten är 2500. Så då måste jag ta 15 kvadratcentimeter gånger 2500. Och får då svaret i kvadratcentimeter, vilket inte är en lämplig enhet om vi pratar om ett rum. Ja,
Vad är en lämplig enhet då? Jo, kvadratmeter. Ja, hur många kvadratcentimeter går det på en kvadratmeter? Och om du inte vill lära dig det utan till, så tänk så här. En kvadratmeter, det skulle kunna vara sidan en meter gånger en meter. Eller en meter, två meter gånger en halv meter. Det blir också en kvadratmeter. Men hur som helst, vi gör det enklaste fallet. Ett gånger ett är ett. Det där är 100 centimeter. En meter i 100 centimeter, det måste man kunna utan till. Och det gör ju att om man ska göra om det här i kvadratmeter i kvadratcentimeter, så måste man ta 100 gånger 100, alltså 10 000 kvadratcentimeter. Så om jag delar det här med 10 000. Ja. Jag gör det här i, egentligen så ska man inte skriva lika med och sen dela med. Så vi gör inte det. Så. Om jag delar det. Oj. Jag stryker 10 där. 10 där. 10 där. Och 10 där. 3,75 kvadratmeter. Vilket låter väldigt lite. Det är ett väldigt litet rum. 3,75 kvadratmeter. Okej, nu gör vi resten av uppgifterna så jag suddar ut det här. Snabba på lite grann. Det är ju samma princip på de andra fast i en annan skala. Du gör om längdskalan till areaskala och sen löser du det. Här skulle man ju kunna tänka att 1 till 100, 100 gånger mer, så man skulle kunna tänka sig kvadrat, så längden till meter, från centimeter till meter direkt för att slippa alla nollor. Men vi kör på, vi gör ändå så här så att det blir då på B. Areaskalan blir då upp till 2. Så. Och då får vi 15 000 kvadratcentimeter. Och det är 15 kvadratmeter. Och slutligen skalan 200. Hur var det man gjorde? Skriv upp. Jo. Area skala är upphöjt till 2. 1:400,000. 15 centimeter 2 gånger 40 000. En, två, tre. 600 000 kvadratcentimeter. Jag delar med 10 000. 1, 2, 3, 4, alltså 60 kvadratmeter. Uppgift 25. 3,75 kvadratmeter, 15 kvadratmeter och 60 kvadratmeter. På en karta i skalan 1 till 15 000 har en åker arean 2 centimeter. Alltså i en bild. Verklighet. Och bilden i det här fallet är 2 kvadratcentimeter. Vad är verkligheten? Hur stor area har åkern i verkligheten? Svara i hektar. Hektar är ett sånt där, en sån där enhet som, eller storhet som många inte har koll på idag. För vi är inte
jordbrukare längre. Men om du köper mark och är bonde eller skogsägare så gör man det i hektar. Det är 100 gånger 100 meter, alltså 10 000 kvadratmeter. Det är en hektar, som jag tror man förkortar HA. Okej. Jag har gånger 15 000 då. 2 centimeter. Nu ska vi se. Nej, det här är längdskalan. Ja, ja, ja. Nu vill jag själv påfalla in i det. Det är längdskalan. Så då blir areaskalan. Ett kolon 15 000 upphöjt till 2. Oj, oj, oj. 1 kolon 2, 2, 5 1, 2, 3 4, 5, 6 225 miljoner. Nu har jag en väldigt bra miniräknare så att det kommer ju upp där. Men jag tänker mig om du inte har det. Om du skulle kunna göra på ett annat sätt. Ja, du skulle, det här är ju alltså i kvadratcentimeter. Men du kanske inte har en sån miniräknare som klarar av det i skolan. Och det blir error när du slår in det. Då kan du göra om längdskalan här. När det står, om du har centimeter här så kan du göra om det så att skalan blir då om du har centimeter här. Till meter här. Om det går 100 centimeter på en meter så då blir det 150 meter. Så här får man egentligen inte göra. Det ska vara samma enhet, men här blir det så många stora tal. För då får du 150 gånger 150. Då får du det kvadratmeter, så en. Och då har du här kvadratcentimeter, det är viktigt att komma ihåg, är lika med 22 500 kvadratmeter. Sådär, och vi hade 2. Så svaret på den där blir 22 500 kvadratmeter gånger 2. Lika med 45 000 kvadratmeter. Och det var ju lika med en kvadratmeter. 10 000 kvadratmeter är en hektar. Så jag delade det där med 10 000 och då får jag 4,5 hektar. Det är det vad de har skrivit på 26an. Ja. En modell av ett akvarium har volymen 24 kubikcentimeter. Vilken volym har det verkliga akvariet om modellen är tillverkad i längdskala 1-10? En modell av ett akvarium har volymen 24 kubikcentimeter. Då är det volymskala här, för det här är längdskala. Och volymskalan då blir upphöjt till 3. Alltså 1 kolon 1000. Och om akvariet har volymen 24 kubikcentimeter. Då blir det 24 centimeter 3 gånger 10 gånger 1000. 24 1000. Kubikcentimeter, det är ingen lämplig enhet att svara i. Vi gör om det där till kubikdecimeter. Och då är det igen, om man inte vet omvandlingarna. Om vi har en kub som är en decimeter gånger en, då har vi en kubikdecimeter. Det är samma sak som 10 gånger 10 gånger 10 centimeter. Alltså
7000 kubikcentimeter. Så det här är samma sak som 24 kubikdecimeter. Och det är samma sak som 24 liter. Så det var ett väldigt litet akvarium. 24. Står det vad vi ska svara i? Vilken volym? Nej, ja, men då svarar vi med S-enheten. Kubikdecimeter. Okej. Okay. Då kör vi vidare. Nu är det skala 1 till 50. Vet ni vad? Jag hoppar de här för att jag känner att det är lite samma sak. Och det var ju faktiskt inga i klassen som frågade om de här uppgifterna. Så jag tror att ni har löst dem där. Har man löst en så kan man lösa de andra två. Så vi går vidare på nästa uppgift. Den fick jag fråga om. En silagebalar. Det är svåra ord här till exempel. En silage, det är de här rullarna man kan se på åkrarna sommartid. Och de är cylinderformade så här. Inplastade, vita, rosa. Där bonden förvarar gräs som djuren sedan äter på vintern. Och i det här fallet har vi en som har formen av cylinder med diametern 12 decimeter. Och höjden 12 decimeter. Och den väger 500 kilo. Sen gör man en som är större. Och jag tänker nog lösa den här uppgiften på två sätt. För att jag har märkt att skala, det är någonting svårt med att förstå det här med uppbytt med två, uppbytt med tre. När man omvandlar mellan längdskala, areaskala och volymskala. Om man däremot räknar ut och jämför så löser flera. Men vi börjar med att göra den med hjälp av skalan för det går snabbast att räkna ut. Och här ser vi att vi har olika enheter. Vi har decimeter och sen har vi meter. Mitt tips är att vi gör om allt till decimeter. Eftersom vi ska jämföra de här med varandra. Vikt i frågetecken här. Vi får utgå från att den här är homogen, att det är samma densitet så att vikten är likadan i hela balen. Och samma innehåll i den här då. Fast den kommer ju väga mer, det förstår man ju. Okej. Okay. Längdskalan är här i det här fallet. Till 18 och så skriver man inte skala, man förkortar ner det så att man får 1. Så om jag delar med 12 på båda sidorna då får jag 1:5 och då blir volymskala är det vi ska ha, inte areaskala, volymskalan 1:1,5 upphöjt till 3. 1,5 upphöjt till 3 är 3,375. Så volymskalan blir då 1:3,375. Vilket betyder att den här har 3,3. Gud vad jag skriver. 3,375 gånger mer volym. Och då måste den ju väga så många gånger mer. Så det är gånger 500 och då har jag svaret. 1687,5 kilo. Det är svaret på den. 28. Ja, 1700 har de avrundat den till. Det var en ganska grov avrundning faktiskt, men okej. Okay. 1700 kilo. Om vi nu skippar skalan då, får vi samma förhållande. Ja, vi gör den här uppgiften utan att använda längdskala och volymskala. Och ser om vi får samma svar. Vilket vi ska få. Men då kanske någon mer förstår vad man har gjort här.
Då måste du nu veta hur du räknar ut cylindrens volym. Cylindrens volym är radien gånger radien gånger pi, det är basytan, gånger höjden. Så i den första här så blir det 6 gånger 6, för det är radien, gånger pi, gånger 12 var höjden. Då gör vi det. 6 gånger 6 gånger 3,14 gånger 12. 1, 3, 5, 6,48 kubikdecimeter. Vad får den här för volym då? Jo, den får 9 gånger 9 raden gånger pi gånger 18. 9 gånger 9 gånger 3,14 gånger 18 lika med 4578,12 kubikdecimeter. Vad är förhållandet mellan dem? Jo, då delar vi det större värdet med det mindre värdet. Då får vi, känner ni igen siffran, 3,375895 och så vidare. Om jag tar det gånger 500, då får jag 1687,94. Nu hade jag alla decimaler. Hade jag tagit det gånger 3,3 så hade jag fått exakt det där. Och det är långt ifrån det de skriver i facit. Sista videon på det här med volymskala, skala. Det här är en uppgift som jag känner igen. Jag har en flera år gammal video på liknande uppgift. Om det inte var exakt samma. Och det luriga här var ju algebran. Men den räknade vi ut med algebra och inte volymskala. Jag tror jag gör både och här, så ser vi att det blir samma. Vi börjar faktiskt med volymskalan och se hur smidigt det är. För att vi vet här att det stora glaset har en längdskala som är dubbelt så stor. Alltså diametern är dubbelt. Om den är 2y i A så är den 1y i B. Och höjden är dubbelt. Den är x i A och x delat på 2 i B. Så längdskalan blir då 2:1. Och då vet ni att volymskalan 2:1 upphöjt till 3. 8:1. Och vad betyder det? Jo, att hur många gånger mindre dryck får hon jämfört med om hon skulle ha hela glaset fyllt? Svar: 8 gånger mindre. Det stora glaset här rymmer alltså 8 gånger mer volym än det lilla glaset. Och någon här kanske nu reagerar och tycker att ja, men det där är ju, det var ju skillnad när vi hade de här cylindrarna, för de har samma utseende. Det här är en spetsig kropp, den är ju smalare i toppen. Det kan inte bli 8. Ja, då tittar vi om det är så algebraiskt. Och så kan vi träna på lite algebra samtidigt. Så hur får man fram konens volym? Jo, basytan gånger höjden delat på 3. Det är volymen. Och basytan på den här är ju en cirkel som har radien y.
basytan på den här är en cirkel som har radien y delat på 2, alltså hälften. Så om vi räknar ut stora B då, så får vi på den första här, stora figuren, y i kvadrat, alltså radien, gånger pi. Och jag använder pi som 3. Så jag gör så här istället, jag skriver 3 y kvadrat i basytan. Och basytan i den lilla figuren blir 3 y delat på 2 gånger y delat på 2 är lika med y delat på y kvadrat delat på 4. Så y kvadrat delat på 4. Okej. Det var basytan. Och sen ska vi multiplicera det med höjden. Så volymen blir då basytan 3y kvadrat gånger x. Och så ska jag dela allt med 3 här. Resultatet av det där kommer bli xy kvadrat. Det är volymen på den här. Xy kvadrat. Om vi tittar på den andra rackan, då är den basytan 3 y kvadrat delat på 4 gånger höjden som är x delat på 2. Och hela det uttrycket ska sedan delas på 3. Och för att göra det enklare så skriver jag istället gånger en tredjedel, för det är samma sak som att dela något på 3. Och då får vi där uppe 3 y kvadrat x. Och där nere får vi 4 gånger 2 är 8 gånger 3. Jag behåller trean där. Så skriver vi det här lite snyggare. Treorna förkortar varandra. Så kvar har vi x y kvadrat. Jag vet, man skriver x först, för det kommer först i alfabetet. Och delat på 8. Så slutsatsen är att den visst är 8 gånger mindre.